Jag valde att läsa till byggingenjör för att jag var lite inne på arkitektutbildning till att börja med. Men sen så insåg jag att det var lite väl nischat för mig helt enkelt. Och så läste jag lite om den här byggingenjörsutbildningen och jag tyckte att den passade mig bättre helt enkelt för att den är bredare och jag kommer ha liksom mer öppna dörrar senare i livet. Det ämne som jag tycker är mest intressant på mitt program är byggnads- och samhällsplanering. Det är en kurs som vi precis har avslutat och vi hade ett gruppprojekt i den kursen som jag tyckte var väldigt, väldigt kul och väldigt lärorikt. Gruppprojektet gick ut på att vi skulle komma på olika förslag, verksamhetsidéer till en villa som ligger här i Norrköping som heter Wahlströmska villan som har donerats till universitetet, Linköpings universitet. Och det var väldigt kul att jobba med någonting som går att, eller som är liksom verkligt om man ska säga så, som går att applicera till verkligheten. Det är inte ofta man gör det i skolan. Så det var väldigt kul. Det jag var rädd för innan jag började, det var att matten skulle vara väldigt svår. Matte var inte, det var inte liksom det roligaste jag visste på gymnasiet. Men det är det roligaste jag vet nu. Jag tycker det är svinkul med matte. Vi har en jättebra lärare. Så det är verkligen jättekul. Alltså det är så sjukt att det liksom verkligen har ändrats på det sättet. Så det är jättekul. Jag valde Linköpings universitet för att, alltså det har alltid varit ganska självklart för mig egentligen. Men under SACO-mässan i Stockholm så blev det liksom extra klart typ. Jag fick väldigt bra intryck av skolan när jag var på den mässan. Så det är därför jag valde Linköping. Oj, jag vet inte. Jag har ingen aning. Faktiskt. Min största dröm är att bygga mitt eget hus. Men jag vet inte vad, alltså så här. Ja, nu är det typ det.